shit, jag måste ändra så här. Hej hej och välkomna till Souls Walter med mig, Valifo, som idag tycker att köra. Hej, oj shit. Kingdoms and Castles, ett nytt spel jag köpte. Det är skitsnyggt och det ser så sutt ut. Man bygger sin egna bas. Kolla fiskmåsen. Man bygger sin egna bas och ja, helt enkelt gör ett kungarike. Så jag tänkte så här, det finns så här town, food, industry och castle. Och jag ska bygga en sån här. Okej, okay, så gjorde man visst. Okej, okay, men hur roterar jag? R. Okej, okay. Så typ, hur ska den vara? Vi sätter den här. Så då, okej. Okay. Nu ska vi typ springa runt några snubbar här. Kolla, där är en snubbe. Vi spolar framtiden lite. Så, okej. Okay. Så. Good day, sir. Okej. Vilket betyder att ni kan faktiskt gå och shoppa lite. Alltså inte shoppa utan... Nej, hallå. Shop. Vi behöver ett hem. Fast det ska jag inte bygga först, utan jag ska bygga en road. Är det to rotate? Rotate! Kan jag inte rotata en väg, eller? Oj, shit. Så. Tänkte jag faktiskt bygga den runt så här hela världen. Så! Look at that, bro! Och de fortsätter hugga. Okej. Okay. Och runt det här nu ska vi bygga massa hus och sånt. Hej, hej. Hej, hej. Så här uppe har vi så här hela världen. Det kan så här komma vikingar och drakar och sånt. Och ni fortsätter hugga, va? Eller har ni huggt ner träden? Kan vi hugga stenen? Möbel tog kvar. Jaha, okej. Okay. Men vi får fortfarande gå och shop. Okej, okay, nu har vi byggt klart det där. Vilket betyder att nu kan vi bygga hus. Så folk har någonstans att bo. Så vi sätter det typ här. Vad är fram och vad är bak? Okej, okay, där fram. Så vi ska sätta den. Är det så? Nej, det är andra hållet. Så, ska den sitta. Och sen... Kost 5 trä. Ja, vi har inte 5 trä. Hallå, fortsätt hugga! Världen bygger inte sig själv. Gud, det är så. Let's begin growing up. Ja. Vi behöver farmer och sånt. Men först så ska vi bygga klart det här huset och hugga lite mer trä. Så ni kan fortsätta hugga här. Shop. Så. Okej, så vi har ett hus. Vi ska bygga ett till hus. För det är nice. Okej, är det åt samma håll? Eller? Ja. Det här är åt fel håll. Oj, vem bryr sig? Okej, okay. Men då Okej, okay, förresten heter staden Salter City. Det låter som ett nice namn. Men hur om vi gör så här då? Det funkar ju. Okej. Okay. Det snöar. Det blir högre musik ju längre ner man kommer liksom. Okej, vi har två hus.
bridge kan vi bygga. Food, farm. Vi behöver en farm, så vi sätter den här. Vänta. Ta en, inte där. Okej, okay, så food, tack. Okej, okay, farm. Vi sätter den, då tänkte jag den så, och sätter den där. En till där, och det var det enda vi hade råd med. Okej. Okay. Water. Okej. Alltså månen är så himla söta. Så har vi bara en lilla ö här. Jag tänkte faktiskt bygga ut kingdomet ännu mer sen. Så man ska typ farma där. Vi har jättelite trä som ni får gå och hugga. Okej. Jag får försöka ringa på Pressman Farms Good Help. Ja, hallå, jag försöker. Jag kollar, de har redan med fan avbågar. Hallå, jag försöker faktiskt göra farms. Okej, så vad kan vi bygga mer? Ingen muren. En well. Men hur bygger vi en well? En quarry. Forester. Quarry. Så jag tror att jag börjar med en quarry. Typ där då. Bygger vi en quarry. Men de här små husen, det ena är bak och fram och det andra är framåt. Väldigt bra bygger där. Okej, okay, vi fick sånt, ja. Okay, vi har 14 trä och vi behöver 15 trä. Trä. Det fanns en charcoal maker, så är det där. From your rainbow. Aha. Va? Så, är du nöjd nu? En väg till. Så. Jag har väldigt mycket trä, alltså. Baron. Nice bear. Charcoal maker. Jag tror att vi väntar lite med det. Så vi kan sätta den där. Det går inte att rotera den, så vi sätter den där. Skördarna verkar inte gå så bra. Vi är 9 personer. Kan jag bygga en sån här 15 trä? Hur? Shit, vad lite trä vi har. Ja, vi får gå ända hit bort och shoppa då. Shop. Alltså shit, kolla molnen, de är så snygga. Okej, vi fortsätter. Är vi det? 4 av 5, waiting for 4. Waiting for 1, där kommer sista personen. Och... så! Okej, okay, nu bygger vi sten också. Det är väl bra. Farms. Jaha, det här är liksom food och så. Oh, vi fick en sten. Tackar. Fullstores are running low. Ja, lugna ner dig. Hallå, vi går faktiskt och shoppar. Är det här charcoal? Aha, okej. Okay.
Vi kanske kan göra en ny sån här. Okej. Shit. Very nice. Vi fortsätter här. Vi bygger husen. Bam, där var jag till hus klart, va? Eller? Det verkar som det. Jag har 15 sängar och inte så mycket. Sir, förstår som varning low. Ja, jag lugnar ner dig tratt. Okej, okay, så våran food rinner. Ja, mat. Det blir mat sen. Vi behöver bara lite trä till. Och jag har spört upp tiden lite. Och där får vi sten. Bra. Jag vet inte riktigt vad vi ska med sten till, men det är säkert bra. En well behöver vi ju. Där sätter vi den. Så, nu har vi vatten i alla fall. Det är ju bra. Thank you. Han där, den där killen gillar verkligen mat, alltså. Okej, okay, men det är sådär nu, så vi kan bygga en small granary. Vi bygger en sån här. Oh shit, vad stor den var. Vi bygger en typ här. Varför kan vi inte bygga den här? Good. Very good. Alltså, okej, vi har väldigt lite mat, men det gör inget, för vi är alldeles strax klara. Men sluta tjata om mat. Ja, vi har mat. Okej, lugna ner dig. Kolla här, vi får mycket mat nu. Och mycket sten. Vad ska vi ens göra med sten? Vänta. Vad gör vi ens med sten? Well, okej, man behöver sten för den. Kolla. Storage food. Farmer spring food. Okej, så den behöver vi sen. Granary. Den! Jag tror att vi ska satsa mest på maten nu, eftersom att den där killen tjatar. Kolla här. Okej. Okay. Your kingdom is happy. Okej. Okay. Share your presence and worry about food and winter. Det var something. Ja, men han tjatar om samma sak hela tiden. Snart avrättar jag det, tror jag. Okej. Vi odlar typ trä eller vad det nu är. Okej, det har gått 8 år och vi har kommit så här långt. Good. Okej, nu får ni gå och shoppa de här. Kanske inte var så bra ställe att gå här, liksom. Och här borta. Det kommer ta lång tid att gå tillbaks, men okej, jag sjunger faktiskt med i låten. Kör jag full store for running? Ja. Snart vill jag gå. Ja, i alla fall. Och maten är bra. Och där har vi dem. När harvestar man dem då? Det är svinmånga som jobbar med det där. Och väl då med
Jag tänkte att vi skulle bygga lite kakor. Och 25 trä för en sån. Hugg med trä. En kyrka. Lord Levi. Och de har typ kollat på Attack on Titan och typ gjort en staty av Lord Levi. Okej. Det ser rätt bra ut. Kolla, när det regnar så är det väl så här. I kommer månen får typ en annan färg också. Jag ska bygga en sån här small granary. Gud vad stor den var. Den var inte alls small. Vi bygger den typ här. Rotate. Kan man rotera den? Okej, man ser typ ingenting. Så vi lagrar den. Så den är typ där. Där får vi ställa den. Small granary. En market kan man också bygga. Okej, vi fick skitmycket mat av det där alltså. Nu måste ni väl vara mätta. Det har gått 11 år och inga dött än. Och vad händer nu då? Nej! Sprängdes det? Vad hände? Gå inte här! 200 food storage! Vadå, så vi har 200 mat i den här? Nej, okej. Okay. Men man kan lägga in mat där. Vadå, är taket öppet och så ser man all mat? Vad coolt! Fast det ser skitkonstigt ut. Men sånt är livet. Åh, de står här. De står här food här också. Okej. Vi har 15 pers. Vi kan behöva mer, så vi ska göra Sprängdes det här eller? Nej, inte hit, inte här, inte på min stad. Okej, vi behöver 7 trä. Vi ska gå iväg och shop. Så nu shoppar de där borta. Vi har skitmycket mat och det är ju bra. Vi kanske behöver en forester sen. Och så sätter vi den typ här. Väldigt långt bort. Eller så sätter vi den typ här. Vad är det där för sten? Iron! Coolt. Okej, nu lagrar jag en massa grejer där i. Har det så man öppnar den? Coolt. Okej, vi har 46 mat i den. Kolla, vi har 91 mat. Nu svälter vi väl inte. Så är det person som var very happy. Det är fint. Tack. Vi är väldigt glada. Det är ju bra. Men jag vill fortfarande bygga en sån här så vi får fler personer. Hur lång tid tar det då? Wow, nej, inte Oska. Så här stoppar man. Eller tiden går ju fortfarande, okej. Okay. Coolt. Spräng inte mina grejer, jag blir ledsen då. Är ni fortfarande där och hugger eller? Eller är ni inuti menar jag. Åh, kolla, de går så här in med maten i sina hus. Va, vad hände? Brinner det någonstans? Just det, blixten kan slå ner och det kan börja brinna och så. Där nere, där borta slår blixten ner, typ här.
Det där var väldigt nära, hörni. Okej. 36 food store. Okej, så och vad är det här? Forever Rains Harvest Lost. Nej! Ja, jag försöker ju fixa så att det blir en sån där, men ni går inte iväg och hugger. Varför hugger ingen? Är det för långt bort eller? Eller kanske jag ska göra en sån här? Vi bygger typ... Jag kan inte bygga en väg, vad gör vi? Hur ska vi ens göra det här då? Men vad händer om jag tar det här då? Eller? Varför går de inte och hugger där borta? Går ni dit ifall jag gör det? Har jag typ förlorat nu? De går ju inte och hämtar träet, eller de går ju inte och skördar. Jag typ har alla ett jobb. Betyder det då att... Okej, vi closer den. Kommer ni gå iväg och hugga nu eller? Åh, vi hade ju fullt! Oh yes! Nu äntligen går ni iväg och hugger. Bra! Very good. Okej, mer trä till oss. Vilket trä vi fick. Oj, vi har 2 idol. 3 idol. Okej, vi kan bygga en Thai Town Square. Nej, jag tänkte faktiskt bygga en sån här stockpile. En small stockpile. Så. Och en till. Så, nu har vi nu har ni 2 small stockpile. Går det bra nu då? Industri. Jag tänkte faktiskt bygga lite mer hus, så att vi ska göra så. Bygger vi till typ här. Och sen, okej, det var det vi hade råd med, men det är ändå bra för då kan vi få fler personer och då kan vi öppna stengrejen igen. Och det är ju bra. Och nu kommer det säkert snö bort skörden. So, professor, thank you, you're excellent from it. Oh, tack, congratulations. Thank you so much, my friend. Vi går och shop. Det verkar gå på väldigt bra. Har vi 2 stockpiles? Nej, den ena håller på lite. Okej. Vi kan så här. Så här är passen så väldigt happy. Tack så mycket, varsågod. Hej och slå på tå. Nu har vi 19 personer. What? Redan?
Okej, vi har 20 beds och 19 personer. Okej, vi har 25 beds. Det kan komma folk. Ja, men nu kan ni väl sätta upp den här igen. Oh, Ben. How you doing? Settings load. Ah, ja. Du går där du. Men det ser rätt bra ut. Det ser väldigt bra ut. Okej. Dragonsajten? Oh, nej, snälla drake. Elda inte upp våra grejer, jag behöver inte dig. Jag har ju varit snäll mot dig. Snälla drake. Okej, vänta. Vänta, vad stod det ens? Vad sa de? Vad ska vi säga? Det är det för The Dragon. Okej, congratulations. Salter City is now a small village. Ja. Ah. Kanske var lite tidigt att döpa det till Salter City, men vem bryr sig? Vi har fortfarande vårt ställe. Okej, vi har 25 personer som jobbar här, bra. Okej, men där får vi tacka så mycket för idag. Så, tack för att ni har kollat. Glöm inte att tumma upp, prenumerera och ses vi i nästa video. Ha det gött! Hej då!